det fredag. Ja. Och vi sitter här. Och där inne sitter massa och jobbar jätteduktigt. Mm. I klassrummet. Och vi sitter här. Ja. Och vi sitter här. Ja. Jobbar inte lika duktigt. Nej, kanske inte det. Nej, precis. Kursen rullar ju på. Det är full fart. Nu fokuserar vi ju från och med nu väldigt mycket på JavaScript. Vi släpper det här med Jekyll och allting. Och även om det är inlämning på den uppgiften söndag, va, tror jag. Så att vi har möjlighet att börja kolla från måndag egentligen är tanken. Skulle det vara att man inte hinner här nu. Den här första uppgiftens deadline är inte lika hård som resterande deadlines. Eftersom vi kontinuerligt tittar igenom de här och bedömer dem. Och ger feedback via issues på era repon. Så skulle det vara, jag vet att många har kommit igång sent, man har haft strul med docker och så här, då har jag sagt att ja, men det är okej, jobba på med uppgiften under kursen och lämna in. Vi kommer ju, innan vi rapporterar slutbetyg här i nästa år sen, så kommer vi ju kolla igenom också alla examinationsuppgifter. Så att jobba inte ihjäl på den nu, utan se till att ni hänger med nu i JavaScript-delen, för det är ju det definitivt absolut viktigaste i den här kursen. Och sen har vi ju lite annat som du och jag har pysslat med, framförallt igår då. Jag tänker på alla andra uppropet, obehörighet och sådana grejer. Det gäller väl att man har lite koll på om man fortfarande är registrerad på kursen eller inte. Mm. Så att inte vi råkar ta bort någon som inte borde tas bort. Om det är som så får ni höra av oss till kursledningen på, ja, antingen via Slack eller företrädesvis på kursens e-post. Mm. Adress då, 1dv022@nu.se. Och det är inga konstigheter för oss att registrera på er igen om ni skulle ha råkat bli avregistrerade. Beroende på till exempel obehörighet. Och det där ser man ju LPV. Lade upp på webb, LPV eller nu.se, eller så loggar ni in via nu.se student. Titta där. Följ också upp att ni har fått de betyg, poäng som ni räknar med att ni ska ha fått i föregående kurs. Så att det inte är som så att det har blivit någon glitch i någon betygsrapportering och så vidare. Och upptäcker ni några sådana där saker, så hör ni av er till kursledningen för den kursen som ni saknar poäng i, helt enkelt. Ja. Och det är där behöver ni övervaka lite själva och hålla lite koll på. Så att det är handledare inblandat och det är papper och det skrivs hit och det. Så det är mycket lätt hänt att man kan missa något poäng här och där när man rapporterar flera hundra studenter som det rör sig om i de här fallen. Ja. Mm-hmm. Ta ansvar för egna studier. Precis. Mm. Och om vi nu ska börja titta på vad vi har gjort denna veckan, om vi börjar den ändan, så har vi ju börjat fokusera på det jag sa är en av de viktigaste föreläsningarna i kursen. Denna, och jag skulle också säga nästa veckas, hänger ihop. De var ju en föreläsning förra året. Ja. Och du undrade, hur kan de vara en föreläsning med tanke på hur mycket jag klämde in på den här föreläsningen i tisdags, och det var ändå bara halva. Ja. Jag vet inte. Vi får se hur det har gått förut. Jo, men det har ju gått bra. Det har kommit folk, har ju kommit igenom. Precis. Det måste gå ännu bättre i år då. Ja, känner ingen press. Nej, exakt. Och det är ju domen det har handlat om. Mm. Och programmera mot domen. Du satt som vanligt och lyssnade på föreläsningen och bytte lite kameravinklar och annat. Och du har väl några punkter, ser jag, i ditt block i alla fall. Ja, jag sitter ju för lite anteckningar under föreläsningen om det är saker och ting som jag upplever som inte är klart eller färdigbehandlat eller något sånt där. Det är ju inte alltid när man står i föreläsning som man har alla svar till hands, och det är väl inte alltid jag har alla svar till hands efter föreläsningen heller, så är det bra med det. Men jag vet att det fanns någon diskussion, eller det var någon som ställde någon fråga i Slack-kanalen där med Node versus Element, har jag skrivit frågetecken här, och jag upplevde det i alla fall som att vi inte redde ut det där riktigt. Mm. Det fanns inte tid till hur bara ner. Jag har skrivit så här, jag har inte pratat med dig om det här. Nej. Jag har skrivit så här, Dome Nodes och HTML Elements. Ja, men så kan man väl säga, om vi tittar på den här bilden. Så generellt sett, nu har vi ju ingen kurs i datastrukturer här som är klassiskt, där man kanske går igenom så olika trädstrukturer och sådär. Men i den typen av kurs så pratar man ju ofta om trädstrukturer. Det här är ju en form av trädstruktur, och i trädstrukturer pratar man generellt sett om att man har noder. Ja.
Och i vårt fall så handlar det om att i dom, den här trädstrukturen kallad domen, så har man noder. Ja. Sen i HTML som vi ser till höger här, ja, där har vi element. Ja. Mycket riktigt. Alltså p-taggen här, eller man säger ju p-tagg lite slarvigt. P-tagg är ju bara liksom det här sättet att på något sätt beskriva med tecken, det här hakparenteserna, eller vad säger jag, större än mindre än tecknen och sådär. Nu kallar vi det där en tagg. Den korrekta benämningen är ju att det här är ett p-element om vi tittar i HTML. Ja, är det inte som så att det ända fram till sluttaggen är p-element? Ja, det beror ju på, ja faktiskt, egentligen så är det väl så att, och det, där blir det ju faktiskt en liten skillnad då. Om vi markerar det där så är det p-elementet brukar man säga. Då innehåller ju det här p-elementet i sin tur andra element. Ja. De är alltså en del av det här elementet. Mm. Däremot tittar vi på noden p, så innehåller inte noden p några element, utan den har en, i och med sin trädstruktur så har den barn som går vidare då beskrivet så. Så det finns nog någon form av distinktion man kan göra här. Pratar man element, då kanske vi pratar HTML. Pratar man noder, så pratar man domstrukturen. Ja, så är det min begreppsvärld. Ja. Sen kan jag ju tycka att, jag vet inte, om vi tittar på liksom de API-anrop vi har. Det är så, en liten mix. Ja, alltså ibland så pratar man klonar noder fast man skapar element. Och man, alltså det, jag vet inte hur konsekvent det där är egentligen. Jag brukar betrakta det som så här, alltså när du jobbar med noder så representerar de element. Ja. Av någon typ. Ja. Men det är väl en bra, precis. Hur som helst, jag tycker det viktiga här nu det är att bara noder, element, ja, saker precis, som är i princip samma sak. Skillnaden då är att man tänker på att okej, vi har olika typer av noder, vi har textnoder, vi har det som är då element som vi kallar de här gula i det här fallet. Jag då stryker den där anteckningen. Mer. Sen mer. Får du, jag ser nu, vi har ju testat nya kameravinklar grejer. Du ska egentligen krypa närmare mig så att du inte kapar din sida där. Så. Ja. Du får nog flytta kameran lite. Så. Kanske det. Vad har jag mer skrivit? Jo, det var någonting angående import node jämfört med clone node. Det passar väl kanske rätt bra. Jag vet inte riktigt om du hade något exempel där på det där. Jo, men det hade du. Jag tror att diskussionen kom om du, ja just det här har du både import node, va? Sen så var det den första bilden hade angående templates det här, va? Ja, precis. Men där använder du ju import node. Och sen så är det något exempel lite längre fram här. Jag tror bara om vi hoppar ett steg fram där så, vi så klonar du den istället där nere. Och okej, okay. Same but different. Or, ja, som jag, faktiskt är det så. Ja, du har nog läst på mer om det här nu än vad jag har gjort. För jag känner att jag har lite glitches i kunskapen just kring de här. För de gör ju egentligen samma sak. Och nu har vi fel på den här sliden ska vi säga också. Men vi kan komma till det. Men här talar man om vad är det man vill klona som det objektet som man vill klona, och så kör man .clone-node på det objektet. Medan i den här syntaxen så talar man om att det är på dokumentet vi vill importera en nod till och vad är vi vill importera. Den här import-node verkar ju lite mer omständig egentligen. Ja, men alltså det här är lite med historia att göra. Med vilken version vi har av domen. Och jag menar, använder vi import Node som vi ser här ett exempel på. Det var så man gjorde det när man, eller det man är tvungen att använda sig av om det är som så att importera noder ifrån andra dokument. Men med dagens version av domen så behöver vi inte bry oss om det här, utan vi kan använda oss av clone node rakt upp och ner alltid egentligen. Men som sagt, det spelar ingen roll vilken av de här två vi använder i den kontexten vi rör oss i den här kursen, kan man väl säga. Och jag kommer nog göra som så att jag kommer uppdatera de här sliden också här sen, och då kommer det vara clone node hela tiden. Jag tror att det här är lite till exemplet där jag fick kring templates i, jag misstänker att det är den här som heter Professional JavaScript Development av Sarkas. Och då, den har ju några år på nacken, och jag tror det är därför det exemplet hänger kvar där. Men vi kommer nog uppdatera det här till clone node. Dock har jag gjort ett fel på den här som du uppmärksammade också, eller hur? Ja,
och det saknas content här. Det saknas innehåll. Precis, så nu klonar jag hela templaten i det här fallet, alltså även template-noden. Och sen trycker jag in den i bodyn. Vad det där borde innebära är att jag trycker in templaten i bodyn, vilket betyder att parsen kommer inte att bry sig om den där ens. Och sen måste jag klona innehållet i templaten en gång till, vilket blir väldigt onödigt. Det ska stå template.content.cloneNode på samma sätt som här står det template.content när man importerar. Du har ju skrivit rätt. Hör på så här någon bild längre fram här. Ja, om vi hoppar fram till det när vi pratade shadowdomen här. Så tror jag att i det exemplet så ser ni här, ja just det, här tar vi vår, vi klonar den här templaten, det är ju den templaten som finns här uppe. Klonar dess content och sen tar vi klonen, appendar den till den här shadow-routen som man har i shadow-domen. Så där är det rätt, det var bara den här första delen som var fel. Då. Det var väl dem, eller hade du fler saker du hade funderat på? Inte som den här kursen. Nej. Men man kan ju reflektera lite över vad det är för någonting som man kanske borde trycka på ännu hårdare i 021. Men det tar vi inte upp här idag. Nej. Och det är ju så. Det här med web components. Jag har haft det på radarn ett par år. Det har legat. Jag har haft med det i kursen som att jag har nämnt det i slutet i princip. Och i först i år så har vi börjat väcka tanken på att det här bör vi faktiskt kanske lyfta in. Det kommer nog att komma starkare. Ja, det är en trevlig programmeringsmodell också. Men det gör ju också att när man börjar lyfta in det här, då upptäcker vi saker såklart. Ja, som att ni kanske inte har, ni borde ha fått ännu djupare kunskaper i vissa aspekter runt CLAS-syntaxen, eftersom det är den som vi använder oss av. Precis. Där borde jag lägga mer tid. Å andra sidan så innebär det också att då måste vi börja fundera på vad vi ska plocka bort. Ja, precis. vi kan inte bara lägga in saker hur mycket som helst. Jag menar så det fanns ju vissa saker som du, om du kunde ta och plocka fram just det här med när du pratade om static. Vi vill bara ta det som ett exempel på egentligen, för det här borde inte, det är väl någon, där hade du det. Du sa, jag hoppar över det där. Det skulle inte du ha behövt säga. Den kunskapen borde funnits från den tidigare kursen. Ja, ska vi dra det fort nu då? Med static. Ja. Static, det är ju då en metod som inte egentligen tillhör den här instansen, utan den metoden tillhör, och nu tittar jag på Mats för det här är hans hemmaplan, så nu måste jag passa mig vad jag säger. Men det här, du har redan sagt ett fel. Ja. Okej, kör du. Nej, det där är ingen metod. Nej, okay. Det är en egenskap. Det var det. Ja, det var en getter. Det står en getter. Ja, exakt. Ja, men det här är en egenskap som inte tillhör instansen, utan den här ligger då på typen, kan man väl säga, i det här fallet. Det betyder helt enkelt att vi behöver inte instansera ett objekt för att komma åt observed attributes, för det är ju den som är märkt som statics. För att komma åt den i det här fallet så är man tvungen att skriva bart board, precis som klassens namn, punkt. Observed attributes. Skulle vi då däremot behöva komma åt attribute change callback av någon anledning eller någon annan funktion som kanske finns här i, eller metod som finns i klassdeklarationen, så är vi tvungna att instansiera ett objekt för att kunna anropa den. Det behöver vi alltså inte göra med statiska medlemmar, utan då skriver man klassens namnpunkt. Nu gör vi ju aldrig det i exemplet, och anledningen till att vi inte gör det i exemplet, det är ju för att det här är ju, det finns någon form av interface i grunden eller någonting som i och med att vi ärver den här HTML-element så har man då satt upp vissa regler att ska man ha sina attribut och få dem bevakade, ja då behöver man skapa den här metoden på det här sättet. Och sen kommer webbläsaren så att säga under exekveringen, när den ser att det förändras någonting på vårt bartboard, så kommer den att titta igenom sin lista här och se, aha, här har vi en text, och det var text som uppdaterades. Okej, då ska vi göra något, då ska vi anropa den här attribute change callback. Så det här är funktioner som vi aldrig själva anropar. Ja, det kanske finns fall då vi skulle vilja göra det, men i det här exemplet gör vi inte det, utan det här anropas ju av webbläsaren egentligen i bakgrunden. Så vi får bara acceptera att vi måste skriva sådär, och det här rör till om vi går och tittar i dokumentationen för HTML-elementet egentligen. Ja, man kallar det här interface, men okej. Vi måste följa ett visst protokoll för att saker och ting ska fungera. Precis.
Det här är ju lite kanske överkurs. Ja, det är ju... eller det kan säga så här... Ja. Beroende på vad man kör i grundläggande kursen här, så är inte det här överkursen. Men nu är det det. Ja. Och egentligen spelar, alltså, det är inte som så att för att kunna skapa custom element så att man måste sätta sig och läsa in vad static betyder, utan man får bara helt enkelt acceptera att det är så här man skriver. Ja, och det brukar, om nu ska jag prata liksom om någonting som har med vad heter det? Gender. Det här har killarna mycket lättare att acceptera än vad ni tjejer har. Som måste ha koll på allting. Så släpp kontrollbehovet, utan acceptera bara att skriver jag så här så funkar det. Ja, precis. En generalisering, ja. Men till viss del så har vi väl noterat det där skillnaden. Bra. Är det något mer att säga om denna? Alltså, det vill jag också bara vara väldigt tydlig, eftersom du blev lite stressigt i slutet här. Så det här är ett väldigt, väldigt enkelt exempel nu. Mm. Som ändå vi kommer kunna använda på övningsuppgifterna och även på examinationsuppgifterna om man vill det. Det här kan vi bygga på, givetvis. Det finns jättemycket grejer man kanske bör lägga till, men då ökar komplexiteten också. Jag tror inte vi kommer att... Nu vet jag inte riktigt, kommer du att fortsätta och visa exempel på det här? Jag tänker på nästa veckas föreläsning. Det får jag se. Jag tror snarare inte att jag kommer kanske köra custom elements just, utan jag kommer nog fokusera in mer bara på eventhantering. Eventuellt om jag får tid över att vi kommer in på det. Men jag tänkte, det finns en liten knorr på det, nämligen med eventhantering ihop med custom elements. För det som du har pratat om här, nu ligger inte den metoden uppe här, men det finns något som heter connected callback här. Precis, ja men den är här. Ja, där är den, precis. Som anropas av, ska vi kalla det då, webbläsaren. Ja, precis. I samband med att man lägger till det här elementet till domen då, eller att elementet läggs till domen. Men det finns ju en motsvarande när den tas bort också. Ja, just det. Disconnected callback heter den. Och nu har vi inte pratat om event än, utan det är det som sker här nästa vecka. Ja, men... det brukar vara som så att connected callback, där lägger man till lyssnare. Mm. Och sen är disconnected callback så tar man bort lyssnare. Ja. Mm. Men precis. Det är möjligt att jag kanske kan ta in en sån slide i slutet. Annars kan vi kanske visa Men alltså apropå att det här är inte hela sanningen som vi säger beträffande custom elements. Ja. Men som sagt, det finns en, om ni går och tittar på den här länken, det här är ju best practice för Web Component som är framtagen då av lite utvecklare på Google. Och de har gjort det med tanke på inte bara nörderi för standardens skull och sånt som vi i akademin kan sitta och fundera på, utan de har faktiskt också tittat på ramverk, Angular, React, Vue och andra, och sett hur de använder eller drar nytta av det här med custom elements och hur det passar in i den modellen. Så att de best practice som är framtagna där tycker i alla fall jag verkar rätt så vettiga. Ja. Av det lilla jag vet än så länge. Vi kommer säkert att säga någon annan sak kanske nästa år. Det får vi se när man har lite mer under fötterna. De kanske säger några andra saker också. För var inte rädda att testa. Tycker jag. Jag kommer som sagt att börja spela in demon med de här bitarna i också. Mm. Och det är väl det jag har att göra framför mig idag. Min mål är ju att jag ska sätta mig här lite själv om en stund och spela in Bartboard-demot. Som då blir en sammanfattande demo av både denna veckan och nästa veckans föreläsning. Du var redan inne på det, jag ska prata om event, händelser och hur den modellen faktiskt skiljer sig kanske ganska mycket åt hur vi har jobbat med det här sekventiella tänket som vi har haft hittills. Det är min erfarenhet att det där ställer till det lite i hjärnbarken. Hur man förstår sig för hur programkod exekveras. Alltså när vi kommer till händelsestyrningen så är det ju kullkastar i det mesta. Och ingenting egentligen, men alltså inledningsvis så kan man uppleva att oj, så var skjutsen för att börja exekvering av koden, egentligen det var sluta den. Men så är det ju inte, utan det är användaren som styr. Det är lite mer att hålla i huvudet, men nu tycker jag ju ändå att den här modellen vi har i JavaScript för det här är relativt enkel, är den inte det? Alltså, tittar vi på programmeringsspråk där vi har det här man kallar trådar och sådär, min erfarenhet var att det där var ännu besvärligare för då kör saker samtidigt, och i JavaScript så kör vi inte saker samtidigt i alla fall, utan
i normalfallet. Det går att fixa det där också om vi vill, men det kommer i slutet på kursen. Så nästa vecka, händelsehantering på föreläsning. Är det något mer som händer nästa vecka? Vad bör man ligga till i kursen nu? Ja, vi sa att vi hade deadline på Jekyll här på söndag. Jekyll, börjar ju vårt jobb och granska allt det där. Men... Ja, precis, och för studenterna så tycker jag att nu gäller det ju att börja med den här Tiny Tunes-exercisen. Vi kan väl gå till kursens webbplats bara och kika lite. Om ni klickar på exercises här ute i menyn så kommer ni in till den här. Där har jag ju spelat in ett demo över, vi ser vad som händer med rött. Det är väldigt märkligt, rött klarar den inte av. Vad som händer, eller hur ni kommer igång med övningsuppgifterna, titta på det. Jag vill bara att ni observerar den här lilla skillnaden. I en kurs har jag kört med exercise, det är denna tror jag. No. Och i en annan kurs så kör jag exercises. Så i den här filmen kör jag med exercises. Ni ska skriva exercise. Men det är inga problem om ni kopierar de här kommandorna som finns här nere. För det finns ett repo som heter exercises. Det är mitt. Ja, ditt. Okej. Men för er del ska de heta exercise. Sen så jobbar vi på ganska likt sätt med övningarna som man gjorde i 021. Men det finns och står ganska tydligt hur ni gör här. Jag tror inte det ska ställa till det. Vi använder webpack, men jag går igenom hur ni får det där funka. Det är samma sak där. Jag har inte upplevt alls några problem med webpack. Vi har ändå testat det på ett 60-tal studenter i Växjö här tidigare. Och det har fungerat, så att det ska inte vara några problem. Dra igång den här Tiny Tunes, det är ju första liksom komma igång Hello World-övningen. Då ska man inte göra som jag gjorde faktiskt när jag letade på den här. Jag har löst den på nytt i år än. Det var 2 år sedan jag löste den här uppgiften, så jag satt och löste den på nytt igen. Och då började jag leta efter vad fasen finns labbhemet. Jaha, just det. Det fanns inte någonstans. Alltså, vad är det här för något? Jag får väl dra igång det här och ladda in det. Och mycket riktigt. Sen när jag väl har fått igång webpack-historien, npm-install, npm-start, då kom instruktionerna. Ja, precis. Instruktionerna inbäddade i uppgiften. Ja. Så att dra igång den här och så tittar ni i webbläsaren och sen blir det liksom, tar ni det därifrån. Där finns alla förklaringar. Men jag har också, jag tror inte Mats tittade på min Hello World när jag visade hur man kom igång. Nej. Jag gjorde precis som ni student. Ja, precis. Så titta på Hello World först, då löser jag första deluppgiften. Sen kan ni lösa resten själv. Sen har jag ju också spelat in en utökad inspelning här, säkert 1,5 timmar, där jag går igenom varje liten del. Då kan ju ni välja hur ni vill jobba med det här. Vissa kanske det passar att man löser en liten uppgift, sen tittar man på min lösning av samma uppgift och så kanske man, jaha, det är så man skulle kunna tänka, och så kan man få justerat, eller så tänker ni att nej, han gör ju helt galet, jag kör på mitt sätt. Det får man ju. Det är inte säkert att min sanning är den bästa alla gånger. Men nyttja den där. Skulle vi jämföra din och min lösning så är de nog de är annorlunda. Ja, det är de nog. Trots att det inte är många radekod man skriver här. Så är det. Men i grunden såklart är de nog. Ja, de löser samma problem förhoppningsvis. Sen är det bara att rulla på. Temple of Doom, lite svårare. Lite rekursion kommer in. Jag vet inte om vi har pratat så mycket om det tidigare. Vi har väl nämnt begreppet. Begreppet har nämnts. Precis. Så bara kör igång med den. Den ska jag också försöka spela in något demo på här så småningom. Jag kommer fokusera på det med rekursion. Alltså, det finns ju många sådana där ord som... bara man nämner dem så reser ju folk ragg egentligen. Ja. Rekursion, polymorfism och allting sånt där. Det är inte så jäkla svårt när man håller på med det egentligen. Nej, men det är så fina ord. Det är fina ord, ja. Nej, men meddelandet just nu är att jobba med övningarna. Examination 2 kommer jag att snart publicera. Den är egentligen up to date vad det gäller instruktionen. Dock så ska jag bara byta ut repot där så att det inte är Vagrant utan att det ligger lite webpack-filer där. Så dra inte igång Vagrant och håll på. Ja, det får ni gärna göra. Men nej, om ni har ni Docker installerat och sen ska installera VirtualBox, det kommer bara ställa till det för er. Så gör inte det helst. Ja, Mats. Ja. Var det denna veckan? Ja. Har vi några förändringar framöver här? Jag har gjort lite schemajusteringar, men det är egentligen inga stora grejer. Någon peer instruction som blev flyttad. Någon... den där 19 december. Ja, precis. 19-20 december är vi bortresta här och då har jag flyttat runt lite. Sista handledningspasset är torsdagen innan jul. Där. Innan lunch på torsdagen. Efter det tänkte jag nog ta lite julledigt. För det gör barnen i skolan nämligen. Så att tajmade det där. Nej, jag tycker vi säger så. Så jobba på. Okej då. Hej!